Zweitarbeten. Okej. Okay. Och jag håller på. Ja, absolut. Jag håller på att planera nästa vecka lite, men det beror lite på. Därför att en av anledningarna till att det är så billigt med flyget till Eilat, där på lördagen, det är för att det går liksom inte att ta sig till Tel Aviv. Vi snackar om skidorna sen. För det finns inget tåg, inget. Man kan åka taxi. Det finns här billigt taxi. Men nu så håller jag på. Det finns två alternativ. Antingen så vänder vi på det. Att vi åker, när du kommer så åker vi till norr. Och så är vi norr några dagar. Och sen åker vi till Tel Aviv. Så att vi är i Tel Aviv några dagar och åker direkt. Ett annat alternativ som jag får veta ikväll, det är om vi sover över hos Sara, min gamla barnvakt. För då kör de oss.